Hej Plotten! Jag startar ett sommarlov. Då ska jag åka till Norge. Jag ska fiska och bada. Ha en trevlig sommar. Hej allihopa som läser på blogg. Hoppas ni får en riktigt bra sommar från Trus. Nu är det så här att jag vill önska alla en riktigt bra sommar. Hej då! Hej! Nu är det dags för sommar då. Det har varit skoj att lägga upp saker på bloggen. Vi ses nästa termin. Ha ett bra sommarlov. Hej då! Men hej gott folk! Jag vill önska er riktigt bra sommar. Bye bye! Hej alla ni som kollar på vår vlogg. Jag önskar er en glad sommar och hej då! Köpa bloggen, jag önskar er en skön sommar. Så ses vi snart igen. Yeah. Hej då!